Hej! Hej! Jag ska bara hälsa på er. Hej, hej. Ida. Hej, Ida. Ida. Hej, Alex. Ida. Hej. Hej, Nicky. Ida. Hej, Ida. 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 Ida säger jag också, vad konstigt. Jag svarar Ida också, jättemärkligt. Och kolla det, kolla in gudan där. That's me, man. Det finns en baksida också. Jag gillar den. Du har hittat den där, den där kommer jag ihåg när jag åt den där. Jag sa så här, jag är jättehungrig, kan du göra den största sån där du kan? Ida, hur gammal är du? 19. 19, okej. Och vad heter din låt? Jag har inte hittat något namn. Jag velar fram och tillbaka, så den har inget namn ännu. Nej, nej. Okej. Det kanske är våra. Kanske vi kommer på det då. Mm. Välkommen att köra, vänner, när du känner redo. Maybe not today, when I am upset, I shut myself down, deep down inside, I lost my mind. Starting to drown är faktiskt inte dumt. Exakt. Det var en bra titel. Att välja som titel, tror jag. Det här är ett ja för mig, för jag upplever att det här är en A eller, av eller på. Mm. Ja, för mig är det, alltså, jag tycker det är jättefint, fast det är ett nej för mig, jag tycker det är för tidigt. Det här är ingen nederlag, det här är en framgång för dig och vi vill se det här igen. Mm. Men vi röstar ju som sagt, så vi är 3-1. Men ta vidare det och kom tillbaka. Och så får du ju ha kanske, men du får gärna kvar framsidebilder på baksidan där. Jag tycker inte byt det var ut den mot min bild istället som jag röstar ja. Tack för att du kom, Ida. Tack, Ida. Vi fixar stolen. Hej då, Ida. Jag fixar.